Jag ska bestämma f av f av 2 a om vi vet att f av x är lika med två stycken x i kvadrat. Så här så får man arbeta sig inifrån och ut. Så det första jag måste bestämma det är vad f av två stycken a är. Så det här f av 2 a som finns här längst in. Det betyder att jag ersätter x med 2 a här. Så jag får 2 multiplicerat med två stycken a i kvadrat. Och det här blir då 2 multiplicerat med 2 i kvadrat. Det är 4 a i kvadrat. 2 gånger 4. Det är åtta stycken a i kvadrat. Så det här är alltså f av 2a. Så f av f av 2a. Det kan jag då skriva som f av och istället för det här f av 2 a. Så kan jag skriva resultatet som är 8 a i kvadrat. Så det här är det samma som liksom 8 a i kvadrat. Så där. Så det jag behöver göra nu för att få fram vad allt det här f av f av 2 a är. Det är att jag sätter in 8 a i kvadrat istället för x. Här. Så jag får då lika med f. Vi ska inte skriva så. Vi ska skriva så här. Att jag skriver tvåan och så ersätter jag x med det här. Så parentes 8a i kvadrat i kvadrat. Så det blir 2 multiplicerat med 8 i kvadrat. Det är 64. Sedan då a i kvadrat i kvadrat. Det är detsamma som a upphöjt till 4. Sådär. 2 gånger 64. Det är detsamma som 128. Så jag får 128 stycken A upphöjt till 4 där. Så.